efter de sett ABBA, skulle ni säga att det var säkert för Rednex att börja ta sig in mot i Dalarna just nu? Snabba menar att de behöver lite tid på sig. Det verkar som Rednex klarade i alla fall inte in halva dalen. Kritiserar halva dalen.
fall ut om dina skyddslingar överlevde. Jag går ner och plockar upp dig. Tackar dig för. En detonation i området där Gunslinger senast befann sig. Misstänker alla missing in action. Gunslinger kom. Fortsatt noll rörelse i målområdet. Alabba, state view. Okej, uppdraget är skrubbat. Vi återvänder till bas. Skyttar engagerar. Attack helikoptrar. Ja, helvete, jag har bara handhjärtat, så jag försöker flyga fortare än de här. Jag tar skydd i kullarna så länge. Ever.
över platt mark så att fartygen har fritt eldfält mot förföljare.
Kan man säga åt jänkarna att gärna träffa med sina dyra fyrverkerier också? Jag reagerar på det också. Det verkar inte vara så jävla bra robotar de har. Hoppningsvis är de billiga. Jag är ur er väg.